Ska vi sova en natt? Va? Vad menar du? Men jag har en säng som står tom. Va? Nej, du har ju barn och grejer. Och jag och mig. En lägenhet med två rum? Nej. Eller vadå, vi bor ju i en trea. Nej. Men Nils, var ska vi sova i natt? Vad heter det? Vi ska få träffa Perikles som slog igenom i den dängan. De har gjort ett samarbete med HSO och det är världsunikt. Och vet ni vad? Jonas Nidersjö som var på plats med The Sounds är tillbaka. Han arrangerar och dirigerar. Det här blir ju en jäkla onsdag, hörni. Och vi ska få prata med dem efteråt. Vi ska få prata med dem. Som dansar på du kuda, en rysig ruva, att blä till guld och nudda. Hon är prinsessan i en otrolig saga. Hon är en fjäril som flyger runt på Haga. Hon finns i drömmen, hon är där hela natten. En natt med henne är nu den största skatten. Hon kommer till mig och gör mig mer lockad. Men när hon pratar, då blir jag rent av chockad. Var ska vi sova i natt? Jag har en säng som står tom. Var ska vi sova i natt? Lägenhet på två. Om du vill lägga ta fast. Så varför slösa med tiden? Förneka vad vi egentligen båda vill. Var ska vi sova i natt? Jag har en skamlig idé. Var ska vi sova i natt? Ja, du kan väl följa med. Om du vill lägga ta fast. Låt oss få det både klara. För jag vill inte min dröm den vände, hon blev till en vanlig tjej. Det känns rätt nedåt att hon tog första steget. Hon fick ett försprång på grund av min fäge. Jag var ett mållös, nu var väl måttet droga. Hon gjorde det som jag aldrig skulle våga. Men det var kanske ett par grejer hon gjorde. Jag skulle varit ensam om hon är sagt om orden. Var ska vi sova i natt? Jag har en säng som står tom. Var ska vi sova i natt? Lägenhet med två. Om du vill lägga ta fast. Så varför slösa med tiden? Förneka vad vi egentligen båda vill. Var ska vi sova i natt? Jag har en skamlig idé. Var ska vi sova i natt? Ja, du kan väl följa med. Om du vill lägga ta fast. Låt oss få det både klara. För jag bjuder bara kvartera i vår. Var ska vi sova i natt? Hon är en duva. Var ska vi sova i natt? Hon ser ljuva. Om du vill lägga ta fast. Hon är prinsessan. Hon är en fjäril som flyger runt på Haga. Hon finns i drömmen. En natt med henne. Hon kommer till mig och gör mig mer lockad. Men när hon pratar, då blir jag rent av chockad. Var ska vi sova i natt? Jag har en säng som står tom. Var ska vi sova i natt? Lägenhet med två rum. Så varför slösa med tiden? Förneka vad vi egentligen båda vill. Var ska vi sova i natt? Jag ska bli dig. Var ska vi sova i natt? Ja, du kan väl följa med. Om du vill lägga ta fast.
Fotos wurde, wurde klar. Für habe über ein Quartier wo. Nu befinner vi oss på scenen här på Helsingborgs konserthus. Och vi har precis fått se det här samarbetet mellan er. Vilket var väldigt coolt och något helt annat. När ni fick den här förfrågan, ni fick den här från Martina, om jag, vår projektledare. Yep. Ja. Hur reagerade du då? Jag blev jätteglad, eller vi blev jätteglada, men jag blev glad när hon ringde oss. Vi repade den dagen när hon ringde mig. Så sa hon, du vill kanske kolla det. Ja, men jag kollar mig en gång. Så alla sa, ja, så, vi kan. Och vi vill, framförallt. Det är en ära för en sån fråga. Och sen så kopplades du in, Jonas Nidesjö, precis. Som ju har arrangerat det här. Just det. Och var dirigerade. Mm, precis, precis. Vad var din reaktion? Nej, men utmaningen i... Det som kanske på pappret känns som den omöjliga utmaningen. Hur kan man ta en låt som... har sitt ursprung i dansgenren, dansbandsgenren, och vad ska en orkester göra med det? Liksom. Men oftast är det där som jag kommer in som arrangör, att lösa och hitta nya vägar för låtar. Så det var samma sak med den här låten som egentligen med vilken låt som helst som man skrev ett arrangemang på. Utmanande, men jättespännande. Och vart började du någonstans? Liksom? Hur gör man? Det första som jag tycker är viktigt när man gör en sån här typ av förvandling, det är nog att liksom lite grann komma på vart ska vi ta vägen. Att låten finns redan i sitt original, men en sån här orkester har ju helt andra förutsättningar hur vi gör musik, kan man säga. Så där var jag tvungen att tänka faktiskt några dagar, bara tänka på vart ska jag ta vägen, hur kan jag förvandla den så att det ska ju inte kännas sökt heller. Det ska kännas som en ny, naturlig version av det här. Samtidigt som jag inser att det måste vara ganska stor förvandling eftersom vi har inget band. Vi har inga, det finns inget trummor i grunden som kan stå för ett bra driv och vad det kan vara. Så det fanns ganska mycket att uppfinna på vägen. Sådär. Men det var spännande, spännande förvandling att göra. Men hur var det för er då att få möta Jonas version? Häftigt. Men som Jonas säger, man vågar göra någonting annat då. Ju. Ja. Även om man inte tog ut svängarna så jättemycket. Så ändrar man kanske frasering uppåt eller neråt eller tog det lugnt eller gick ner. I vanliga fall så är det ju fullt ställ för oss på den. Det är liksom ett röstläge. Här kunde man liksom gå ner lite och sådär. Hoppas jag. Det får vi göra. Men nu då måste jag spela den... ganska många gånger vid det här laget. Nej, vi har inte räknat efter. Vi vågar inte. Hur är det? Har ni jobbat med orkestern någon gång innan? Nej, det tror jag inte. Nej, det men vi vill gärna igen. Ja, precis. Ni kan tänka er att göra om det. Ja, absolut. Det är fantastiskt grymt. Men hade ni hört den innan orkestern började spela här idag? Demo. Jonas skickade en version innan orkestern som han hade orkestrerat i sin dator. Och en version utan och en när han sjunger med så vi skulle veta var vi var. Det var ju inte sån jätteskillnad. Nej, det var en av våra krav, var bara vi vet var ettan är någonstans så vi vet var vi ska börja sjunga. Men det var inte nervöst då? Jo, lite grann var man faktiskt. Det var mäktigt framförallt. En viss spänning låg i luften. jag blev lite rörd kan jag säga. Sådär. För jag har alltid velat lyssna på en symfoniorkester och då fick jag sitta mitt i den. Det är helt otroligt. Häftigt. Jag måste fråga, hur kom ni över den här låten? För det är en cover. Så jag lyckats läsa mig till här att det från början är... italiensk. Ja, precis. Ja. Titel? Sara Perce Ti Amo. Med Ricci and Poveri. Ja, italiensk. Ja. Nej, men hur kom ni över den då? Vad var det som sen kom i kontakt med den? Den gick ju via vägen över Danmark. För vi spelade lite i Danmark så hörde vi lite där i bakgrunden och sånt där. Jag tänkte att den kan väl bli fin på skånska. Och det blev jättefin på skånska. Det var några uppländska band från Mellansverige som försökte sig på det. Men den blev inte lika stor. Vi blev jättestor då på 82 när vi släppte den första gången. Så den låg på alla försäljningslistor. Det var bara ABBA och någon annan som låg före Phil Collins.
sen kom där Pericles. Gott sällskap. Du hade någon sån lista du har. Ja. Vem ligger efter? Är det Stevie Wonder och de som ligger under? Abba ligger för oss. Ja. Rod Stewart. Ja. Och så två. Slinger mig på fjärde. Det ligger på fjärde plats på försäljningslistan. Var det inte så att vi sålde 1000 ex ifrån guld singel, va? Var det inte så? Ja, 1500. Så vi skulle ju köpt dem själv. Ja, såklart. Ja. Efterklok man kan ha. För då var guld singel på den tiden var 25 000 singlar. Mm. Och vi hade sålt 23 någonting. Och så köpte vi. Alla vet dansband som hade sålt guld på en singel på den tiden. Men däremot nu hade vi kunnat få ett, både guld och mer för att den har så många streamningar på Spotify. Mm. Så vi skulle kunna trycka upp en plakett. Just det, nu. Nu, ja. För alla de streamningar som är på Spotify är helt fantastiskt. Ja. Det är coolt. Ja. Ja. Jäkligt häftigt. Ja. Men tack så hemskt mycket för det här. Det var superläckert att få ta del av. Det var roligt att vara delaktig. Tack ska ni ha. Tack. Tack.